programmet presenteras av Sportson. Vi kan cyklar. Synsam Sports. Varmt välkomna ska ni vara till ett sammandrag ifrån de svenska mästerskapen i Pumptrack som utspelade sig helgen den 17-18 juli i ett underbart Järvsö. Vädret det visade sig från sin bästa sida och deltagarnas humör det var verkligen på topp. Pumptrack som vill ändå få säga är en relativt ny gren inom cykelsporten men som börjar få mera och mera fotfäste då den är rolig och intressant att se på. Banan som skulle köras idag var en 190 meter lång sådan byggd på asfalt och precis som det låter, Pumptrack går alltså ut på att man ska pumpa sig igenom denna banan så fort man kan. Därför är det bra att man är explosiv och uthållig. Men innan vi går in på hur det gick idag så ska vi ta oss igenom ett varv här på banan och det får vi hjälp av Elina Davidsson ifrån CF Fricyklisterna. Elina Davidsson heter jag och ska vara med och tävla i Pumptrack SM nu på lördag. Det ska bli riktigt spännande. Pumptrack är ju verkligen en sport som alla kan vara med i. Det är en asfaltbana. Massa kurvor. Man bygger fart genom att pumpa sig fram. Träna på det här. Det lär du dig också ju mer du kör. Jag lovar. Känns bra. Fått upp fart lite grann i alla fall. Oj, oj, oj. Hur är formen idag? Jag är lite trött. Men som det ska vara. Bara försöka spara lite kraft till att det är dags på riktigt. Och inte köra ut på sig innan. Ny cykel för dagen. Ja. Hur känns det då? Nej, men det känns bra. Men det är kort men intensivt. Jag kommer svara ju. Jag ska se till att det inte fuskas och de regler som finns efterlevs. Det är min uppgift. Jag har varit med länge. Jag började cykla 66 själv. Så det är första gången jag är på tävling där man inte behöver trampa, så kan jag säga. Så det är lite unikt. Och sen säger de ju att det är det första nationsmästerskapet i världen på detta. Så det är lite unikt med. Först under helgen fick alla deltagarna köra ett tidskval där varje åkare fick köra banan två gånger. Och utifrån vad man fick för tid så avgjorde det sedan startordningen inför kommande kvartsfinal. När vi summerar tidskvalet så var det Tim Gille som hade den allra snabbaste tiden oavsett klass. Och framför er nu så har ni även de som hade alltså de 10 bästa kvaltiderna.
Jag kör för Älvsjö BMX. Har kört BMX sedan jag var 6 år. Är 17 år gammal. Går i tvåan på gymnasiet. Och vi har husvagnen som står här i Järvsö året om. Så vi hänger mycket här. Kör downhill, pump track och allt sånt. Och bara har det nice. Ja, första kvalåket och kraschade jag. Och nu på andra tog jag det bara lugnt. Och körde inte allt jag kunde. Men vad blev tiden? 20 sekunder och någonting. Ja, 19 någonting. Jag siktar väldigt lite nu för tiden och åker bara runt och bygger banor så att jag hinner inte hoja någonting. När jag var kvar på skolan på Högström och jobbade då cyklade jag varje dag med eleverna. Så att, men det här är skillnad. Så det var bara att stå på, men allting hände så jävla fort i pumptrack. Så alltså, det är mest reaktionen. Som att, jag tror jag missade precis alla linjer jag tänkte ungefär. Så att, men det är fränt att vara med. Det är jävla atmosfär och det är kul att vara med och resa mot nästa generation åkare. Efter kvalet var det så dags för åttondelsfinaler för Herr Elite där kvalsnabbe Tim Gille ställdes emot en så erfaren Tommy Johansson och där var det Tim som drog det längsta strået. Näst på tur var sedan Sixten Johansson emot en av Sveriges mest meriterade MTB-cyklister Lennart Sports Mattias Wengelin. Men där var det Sixten ifrån Dala-Järna som drog det längsta strået. Robin Wallner ifrån Åre, han ställdes mot en av Sveriges mest lovande MTB-cyklister, nämligen Viggo Karlsson. Dock räckte det inte hela vägen idag för Viggo då Robin fick bästa tid och gick vidare till kvartsfinal. Sen hade vi då Noah Jonsson som ställdes mot Andreas Dahlgren, där det blev riktigt tajt mellan de två, men till slut så var det Noah Jonsson ifrån Sigtuna Sports Club som drog det allra längsta strået och tog sig vidare till kvartsfinal. I denna åttondel då möttes Oskar Åberg och Carl Blomqvist och här visade Oskar Åberg från Älvsjö BMX att han trivs här i Järvsö och i värmen och vinner och går vidare till kvartsfinal. Anton Tillander som tävlar för Sweden All Clubs ställde sig mot Noel Ottosson ifrån Helsingborgs cykelklubben Cicofix. Och Anton som är erkänt snabb visade att han har en bra form här under SM och tar sig fint vidare till kvartsfinal. Sista åttondelsfinalen för Herr Elite stod sedan emellan Tim Hedman som ju är en hemmafavorit tävlandes för Järvsöbergs cykelklubb och Emil Kumlin från Uppsala klubben CK Uni. Snabbast då vidare till kvartsfinal blev hemmahoppet Tim Hedman. Bra. Ja, det känns bra. Det är skoj. Du körde igår också en del då? Jajamän. Ja, hur är det att dubbla en helg? Lite tröttsamt men skoj. Åttondelsfinalerna var nu summerade och nu var det dags att peppa igång benen rejält för nu skulle det göras upp i kvartsfinalerna för Herr Elite och vi sparade inte på spänningen när kvalsnabbe Tim Gille från Älvsjö BMX ställdes emot Dala-Järnas Sixten Johansson. Gille, ja, han trivs verkligen bra här i Järvsö och han tar sig vidare till semifinal. I nästa kvartsfinal stod det mellan Noah Jonsson emot Åres stolthet Robin Wallner. Det blev riktigt tajt mellan dessa två cyklisterna, men Noah, han lyckades bäst idag och ta sig vidare till en fin semifinal i de svenska mästerskapen i pumptrack. I nästa kvartsfinal stod det mellan Anton Tillander och Oskar Åberg. Här körde Tillander säkert, snabbt och snyggt på banorna här i Järvsö och tog sig vidare till semifinal. Sista kvartsfinalen i herrelitklassen för dagen, det stod mellan hemmahoppet Tim Hedman och Teddy Tägtström ifrån CF Fricyklisterna. Här gjorde inte Tim någon besviken och ta sig fint vidare till semifinal. Sen var det också då dags för damelitklassen som tyvärr inte hade så många till start vilket gjorde att man fick gå direkt in på semifinaler. Här ställdes först Kungsbacka BMX Helena Sund emot Dala-Järnas Irma Johansson där Helena Sund var snabbast och gick till final i Pumptrack SM.
Nästa semifinal stod mellan Spårvägens Alma Wigberg och C-fricyklistens Lina Skoglund. Och här var det Alma som var snabbast och gick till final och ställs där emot Helena Sund. Sen var det dags för den första semifinalen för herrelitklassen och här ställdes den så snabbe Tim Gille emot Noah Jonsson. Tim, som bara verkade flyga fram idag, visade upp galen fart och kontroll och tog sig fint vidare till final i de första svenska mästerskapen i pumptrack. Sen var frågan vem Tim Gille skulle få följa av till finalen när det stod mellan Tim Hedman och Anton Tillander. Det blev ruskigt tight racing om finalplatsen, men till slut blev det Tim Hedman som gick till final. Så dubbelt Tim i finalen av Pump Track SM i herrelitklassen 2021. Sjukt tight! Ja, verkligen. Nej, det måste ha varit lite tight. Var det 0,1 som skilde? Det är tufft. Så var det finaldags då för damelitklassen där Alma Wigberg från Spårvägen ställdes emot Kungsbackas BMX Helena Sund. Wigberg kör fint och fort och håller sig i spåret och blir därmed den första svenska mästarinnan på pumptrack i svensk cykelhistoria. Det var kul här. Så var det då dags för final i herrelitklassen som alltså stod mellan hemmahoppet Tim Hedman och Älvsjö BMX, den så raketsnabbe Tim Gille. Att det skulle bli tight, det visste vi. Och i mål skilde det bara en halv sekund mellan de två. Där Tim Blixten Gille är snabbast och blir svensk mästare i herrelitklassen 2021. Det känns grymt. Toppa. Jag får köra ur mig i slutet, men... Det gick lite på gränsen. Ja, ja, 110% var det. Det är alla finalisterna. Snyggt kört. Känns det lite extra att köra på hemmaplan? Det är klart. Det är många som skriker på. Det är skitskoj. Det är ju helt fantastiskt. Vi har ju just nu allting vi önskar oss har vi kommit in. Men nu ska vi avsluta de här tävlingarna, inte jinxa något och hoppas att allting går hela vägen i mål. Och det är så att du kanske ska vara med och köra lite grann idag också? Ja, jag är med och fyller ut lite grann så att den som vinner har slagit så många som möjligt. Nej, man måste vara med och kriga lite. Det är roligt. Sedan var det dags för kvartsfinalerna för ungdomar, veteraner och motionsklasserna. Först här har vi då klassen herrar 35+ med Tommy Varg från Sweden All Club som körde emot klubbkompisen Daniel Noré. Här blev det Tommy Varg som susade emot vinst och gick vidare. Stefan Paulsson ifrån Älvsjö BMX-klubb anställdes emot SMK Uppsalas Sebastian Morales Bonilla. Och här var det Paulsson som var den snabbaste på banan och han tog sig vidare. Piteå CK:s Johan Engström gick sedan upp i ringen emot hemmaåkaren Fredrik Hjälk. Johan hade klart bäst tryck genom svängarna och han tog sig lekande lätt vidare i tävlingen. Sedermera hade vi då Fredrik Sander som ställdes emot Älvsjö BMX Ola Slättenmark. Det blev en hård kamp mellan de två om vem som skulle gå vidare, men det blir till slut Velotex Fredrik Sander som tar sig vidare. I kvartsfinalerna i klassen pojkar 13-14 år, där hittade vi först ut Adam Malmqvist, hemmaåkare tävlandes för Järvsö bergcykelklubb. Han ställdes emot Årebergcyklisters Olli Lindström och här var det Adam som var blixtsnabb och tog sig således vidare med bästa tid.
Melvin Molén ifrån Märsta BMX, han ställdes emot Ian Arden ifrån Saltsjöbadens cykelklubb. Och här blev det Melvin som drog det längsta strået och tog sig vidare. I denna kvart var det en kamp mellan de två hemmaåkarna Isidor Jelk och Vincent Fack. Båda, ja, de känner ju banorna enormt bra här i Järvsö och det visade de i publiken. Och snabbast och vidare till semifinal blir Isidor Jelk. Sista kvartsfinalen i pojkar 13-14 år var mellan CK Unis Axel Sparman och Sweden All Clubs Andreas Wistrand. Och här var det Uppsala killen Sparman som visade sig snabbast på pumptracken idag och tog sig vidare till semifinal. Nästa klass ut på banan var pojkar 15-16 år med inledande kvarten som stod mellan Valle Thunsved ifrån hemmaklubben Järvsöbergs cykelklubb och Nils Arden ifrån Saltsjöbadens cykelklubb. Valle, som ju hade hemmabana, körde snabbt och vann denna kvarten, men det var dock på målsnöret. Dagen flöt på och nu var det dags för semifinaler för ungdomarna och motion. Och här ser vi Elliot Englund som ställde sig mot Hugo Asphult ifrån Sigtuna Sportsklubb. Och här var det Elliot som gick vidare till final i herrar motion. Sen var det dags för Elias Land och Vide Västö. I samma klass körde de och här var det Land som drog det längsta strået. Tommy Varg, ja, han ställde sig mot Stefan Paulsson ifrån Älvsjö BMX och fick kriga rejält för att ta en finalplats. Men Varg gick till final i Masters Herr 35+. I kampen om vem som skulle möta Varg i finalen stod det mellan Fredrik Sander från Velotek och Johan Engström från Piteå cykelklubb. Där det blev till slut Fredrik Sander som är den som tar sig vidare till final och får där då möta Tommy Varg. I klassen pojkar 13-14 år var det Adam Malmqvist som ställde sig mot Melvin Molén från Märsta BMX. Och här gick det fort och snabbast vidare till final blev Adam Malmqvist. Sista semifinalen i denna klassen stod mellan Isidor Jelk och Axel Sparman. Hemmaåkaren från Järvsöbergs cykelklubb Isidor Jelk, ja, han såg till att det blev en final emot klubbkompisen Adam Malmqvist. I pojkar 15-16 år var det upplagt för stentuffa semifinaler och först ut var Valle Thunsved emot Moltas König ifrån Älvsjö BMX. Och här gick det rejält fort när Valle, ja, han tog sig vidare till final. Sista semifinalen i pojkar 15-16 år stod mellan Love Sylvan ifrån Älvsjö BMX och Otto Ivner ifrån Märsta BMX. Och även här gick det ruggigt fort när Love såg till att ta sig till final. Nu var alla semifinalerna avgjorda och det återstod bara att göra upp om vilka som var de snabbaste cyklisterna för dagen i Järvsö Pump Track. Först ut var Elliot Englund emot Elias Land i klassen herrar motion och här blev det ett Älvsjö BMX Elliot Englund som gick vinnande ur den striden. Sen var det dags för klassen herrar 35+ med Tommy Varg emot Fredrik Sander. Och här blev det ruggigt jämnt om vem som skulle bli svensk mästare. Men till slut blev det Tommy Varg från Sweden All Clubs som kunde titulera sig som mästare. Vi hade även två deltagare i flickor 13-14 år där Astrid Stoltz ifrån Ängelholms BMX ställdes emot Dalajärnas Alice Johansson i en enormt jämn kamp om guldet. Men till slut blev det Astrid Stoltz som var snabbast över mållinjen här på pumptracken i Järvsö.
Finalen i pojkar 13-14 år var nu mellan Adam Malmqvist och Isidor Jelk, två killar som båda tävlar för Järvsöberg cykelklubb. Farten den pumpades upp rejält i den sköna sommarvärmen och i mål stod det klart att Adam Malmqvist var snabbast av de två idag och blir svensk mästare i pojkar 13-14 år. Det var även två startande i klassen flickor 15-16 år med Knivsta cykelklubbs Olivia Palmqvist emot Ängelholms BMX Elvira Stoltz. Tjejerna bjöd på grym racing där ute på pumptrucken med hög fart och hon susade mot seger i Järvsö Olivia Palmqvist. Sist men inte minst hade vi finalen i pojkar 15-16 år som stod mellan Älvsjö BMX Love Sylvan och hemmahoppet ifrån Järvsö Valle Tunsved. Här blev det också riktigt tajt och rafflande om titeln i de svenska mästerskapen, men till slut stod det klart att Love Sylvan blev svensk mästare i klassen pojkar 15-16 år. Ja, det började med en krasch och sen har det gått skitbra efter det. Så det känns skitbra. Bra kör. Dagens tvåa, hur känns det? Det känns bra. Gjorde lite missar på det här åket, men det är som det är. Det var kul. Det är min första pumptruck-tävling. Det var skitkul. Men stressigt. Ja, vi har ju kört en Enduro SM. Och sen idag har vi ställt upp i H35 i pumptruck. Och jag lyckades nypa det också på SM-guld. Det är inte varje dag man gör det. Det är nog slut på SM-guld. Men det är roligt som fan att vara här i alla fall. Fantastiska dagar har vi så haft här i Järvsö med de svenska mästerskapen i pumptruck men även SM i enduro. Nya svenska mästare och mästarinnor har korats i underbart väder med underbart peppande publik. Ja, Järvsö är verkligen en cykelmäcka att uppleva för många, så ta nu turen hit där hemma. Hoppas ni uppskattat dessa sammandrag och att vi syns nästa gång det är dags för summeringar av svensk cykelsport. Så ha det nu bra där hemma så syns vi snart igen. Hej!